Nästa. Rita grafen till y är lika med 4 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ x. Ska ta fram den här. Så har vi graf där. Jag ska bara ta bort den där. Okej. Så skriver jag min graf där då. 4 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ x. Okej. Min räknare är fx9750. Det är den som ni skulle se om ni skulle sen draw. Det finns inget, så ska vi se om vi kan hitta. Där är det. Okej. Jag kan göra det större senare. Och den andra, för vilket x-värde skär grafen linjen? Y är lika med 9 plus x. Så om vi går tillbaka där. 9 plus x. 9 plus x. Så vi tar grafen där nu då. Där kommer det. Så vi kan ta gissel på den, gissel. Sen ska vi titta på intersection F5. Negativ 1. Så där.